Hennes namn var Brita Båt. Sina båda män drev hon i graven. Som straff fick hon själv möta en fasansfull död. Men här på Ängsö sägs hon komma och gå som hon vill, än idag. Ängsö slott vid Mälaren. Godset räknar sina anor till medeltiden, men sitt nuvarande utseende fick slottet 1740. Eftersom sparr och piper har ägt Ängsö. Och här har en hel del häpnadsväckande berättelser utspelat sig. Invid slottet ligger slottskyrkan från 1300-talet. Den rymmer många märkliga ting från det förflutna. Trollstenen. Det sägs att den som flyttar den eller vidrör den inom kort råkar ut för en svår sjukdom. För några år sedan stal stenen av en sekt här i trakten. Några av sektmedlemmarna råkade ut för olyckshändelse strax efter stölden. Tjuvarna ville lämna tillbaka stenen. De fick själva lägga den på sin plats. Ingen från slottet ville ta i den. I kyrkan hänger också ett begravningsvapen för en av Ängsös gamla slottsfruar. Men på skölden syns något märkligt. Värjan och en flik av ett tyg. De ser mycket ålderdomligt ut. Ängsö har länge varit känt som spökslott. Suddiga skepnader stryker omkring. Man kan höra konstiga ljud. Slottets spökrykte nådde för några år sedan ända till USA. Och ett team spökforskare kom för att undersöka Ängsö. Man hade med sig känslig utrustning som kunde mäta elektromagnetiska vågor och andra energier med stor känslighet. Den tekniska delen av undersökningen leddes av Dr. Dean Radin, elektroingenjör från universitetet i Nevada. Vid hans sida fanns bland annat en religionspsykolog och författaren Raymond Moody som forskat i livet efter detta. Undersökningen koncentrerades till tredje våningen, där de flesta spökerierna skulle ha utspelats enligt rapporterna. Här, i det som kallas grevinnans gemak, uppfattade en av forskarna tidigt ett dovt muller. Det var inte något ljud. Själv kallade han det en sorts själsliga vibrationer. Känslan bekräftades av utskrifter från mätutrustningen som gav tydliga utslag. Man beslöt att koncentrera undersökningarna till det här rummet.
Forskaren berättade hur han uppfattat hur en gestalt försökt få kontakt med honom. Men på grund av kommunikationsproblem hade gestalten dragit sig tillbaka. Hade forskaren känt till Ängsös historia så hade han kanske känt igen damen i spegeln. Det var Ängsös spökfru, Brita Båt. Det var i det här rummet hon bodde. Och det var här, enligt berättelserna, allt sammans började för mer än 350 år sedan. Fru Brita var en sträng kvinna. Hon hade haft två män, men båda hade dött under märkliga omständigheter. Det sades att fru Brita låg bakom allt sammans. Trots sitt rykte var slottsfrun noga med sin fromhet och ville aldrig missa en gudstjänst. Just den här kvällen kände hon sig oroligt emot och ville på inga villkor missa ottan tidigt nästa morgon. Under natten vaknar för Brita plötsligt. Hon är rädd att ha försovit sig och på så sätt missat mässan. Till sin fasa ser fru Brita att det lyser i kyrkan. Nu måste hon skynda sig. På vägen mot kyrkan möter fru Brita en gammal gumma. Hon ser precis ut som fru Britas gamla amma som varit död i många år. Det kommer ett märkligt kallt sken inifrån kyrkan som Brita inte känner igen. Det ser inte ut som ottans varma ljus. För sent inser Brita sitt misstag. Hon har kommit för tidigt och hamnat på de dödas mässa. Just då dyker två vålnader upp som Brita genast känner igen. Det var hennes avlidna män som kommit för att få sin hämnd. Brita skulle inte komma över mötet med gasten i kyrkan. Tre dagar senare var hon död. Men än idag hänger värjan som spelade en roll vid fru Britas död kvar i slottskyrkan. Och tygbiten lär vara en flik av hennes slöja. Och fortfarande kan det hända att man får se fru Britas ande uppe på tredje våningen på Ängsö slott. Efter pausen, herremannens dotter var förälskad i en man som inte var den han utgav sig för. Det blev bägges död. Än idag sörjer hon den fruktansvärda sanningen. We'll be right back.
Det sägs att en ung kvinna ligger begravd här. Men det restes aldrig någon sten till minne av Louise korta liv. Hennes historia är så sällsam att den ströks från platsens officiella historia. Ändå låter hon sig inte glömmas. Mosgårds herrgård, utanför Århus i Danmark. Idag förhistoriskt museum och forskningscenter. Man ägnar också sin egen historia viss uppmärksamhet. Ändå kan man inte säga när Louise verkligen levde. Men det verkar som hon slöt sitt tragiska liv i början av 1800-talet och att hon ännu inte funnit frid i sin grav. För några år sedan skulle en trött vetenskapsman övernatta i ett av museets gästrum. Man hade varnat honom för rummets märkliga historia. Men han ville inte låta sig skrämmas av gammalt skrock. Nästa morgon fann man honom stel av skräck. Hallå. Någon sa att han mött Louise gengångare. Louise kom till Mosgård som liten flicka. Hon var av adlig släkt. Men föräldrarna hade dött i de epidemier som drog fram över landet på den tiden. Familjen på Mosgård var barnlösa. Så de tog den lilla flickan till sig som sin dotter. När Louise var 18 år kom en ung man en dag på besök till herrgården. Han hette Jörgen och det sades att han var en rik godsägarson. De unga förälskade sig våldsamt i varann. Och Jörgen kom dagligen på visit och spatserade med Louise i den vackra parken. Mosgårds ekonomi var dålig på den tiden och gårdens ägare började snart göra äktenskapsplaner för sin styvdotter och den unge välbärgade godsägarsonen. Men ödet ville annorlunda. Vid den här tiden härjades trakten av rövarband. De överföll resande och plundrade dem på deras värdesaker. Då och då hände det att rövarnas offer blev så illa tilltygade att de var nära att dö. En dag blev det herremannens tur. Herremannen lät sig inte skrämmas. Han gav tecken till kusken att sätta av och högg av all sin kraft en jaktkniv i handen som höll i vagnens sida. Samma afton gjorde herremannen ett makabert fynd i sin vagn. Han bad sin tjänare och sin kusk att inte tala om för någon vad han hittat. Yeah.
Nästa dag kom Jörgen åter för att besöka Louise. Jörgen sa att han hade råkat ut för en olycka med sin häst. Inget att bry sig om. Men när han fick se sitt finger glömde han sina förklaringar. Var tvungen att låta gårdsfogden inspektera handen. Det avhuggna fingret passade till stumpen i bandaget. Jörgen var tvungen att erkänna att han var ledare för ett av de rövarband som härjade i trakten. Det fanns bara ett straff för det brottet. Några dagar senare dömdes han till döden och avrättades. Vid den tiden miste Louise förståndet. Dag och natt satt hon framför spisen och talade med Jörgen som hon ännu trodde var hos henne. Det sägs att den olyckliga flickan bara kunde finna ro här inne, sittandes framför elden. Men en natt orkade hon inte längre. När man fann henne morgonen efter höll hon en liten tygpåse vid sitt bröst. I den fanns resten av Jörgens avhuggna finger. Påsen fick hon med sig i graven. Eftersom Louise själv hade gjort slut på sitt olyckliga liv fick hon enligt tidens regler inte läggas i vigd jord. Gårdsägaren beslöt att begrava henne utanför parkens lilla gravplats. Det sägs att spökerierna började redan samma natt. Först försiktigt, men så småningom blev det allt värre. Särskilt för gårdens ägare. Man sa att gårdens styvdotter ständigt återvände till platsen där hon funnit kärleken. Och där den också tagits ifrån henne. Till slut flyttade herremannen från Mosgård. Ännu idag berättar folk då och då att de har sett ett sällsamt ljus utanför den gamla kyrkogården eller i herrgårdens smala korridorer just när klockan slår sitt 12:e slag. Och även om vetenskapsmän från hela världen då och då tillbringar ett par nätter på Mosgårds museum står det rum som än idag kallas Louise rum alltid tomt.